Ja, som sagt, Fredrik Arne heter jag, är produktionschef på Kikanum Bostad sedan 4-8 år tillbaks. Och det som jag vill prata med er om idag, det är den fråga vi har ställt oss inom Kikanum. Går det att skapa urbana stadsmiljöer med ytterligare lägenheter med dagens regelverk? Skulle du kunna sammanfatta den här utredningen som Kikanum presenterade idag? Ja, utredningen är ju sån att vi tittat på de här olika kraven och framförallt vad de sammanlagt ger för konsekvenser av bostaden. Och det är den sammanlagda konsekvensen som vi tycker är anmärkningsvärd. Man stoppar in 8 olika krav som reglerar buller, som reglerar tillgänglighet och som reglerar användandet av kök och så vidare. Och vi får en 50% ökning av en bostadsyta och de kostnader som det leder till. Så att det är väl sammanfattningen att detaljkraven totalt sett påverkar väldigt mycket på bostaden. Idag har ni haft en diskussionspanel här runt utredningen. Vad tycker du om den? Nej, men jag tycker det var jättebra. Det var positiva diskussioner och de var pålästa, vilket var glädjande. Så att, nej, men det var jättebra och jag tycker det var kul att se att man både från politiskt håll och från Boverkets håll och även handikappsidan då lyfter det här generella behovet och ser behovet av det här och inte går i någon form av försvarställningar utan att man istället ser okej, vad är vägen framåt? Vad kan nästa steg vara och hur ska vi komma ur det här? Tycker även diskussionen om det förändliga samhället och dess behov av att inte ha detaljstyrning är bra och den tror jag kan leda framåt på ett bra sätt. Om man ser till utredningen, är det någonting där som överraskar dig? Nej, det är ju snarare mängd, alltså den stora påverkan, den totala påverkan att den blir så stor. Även om jag har jobbat med de här frågorna länge och känt till dem så har jag aldrig sammanställt dem på det här sättet. När man gör det så ser man ju liksom att det här är dyrt för folk, det här kostar pengar. Alltså det pekar ju ut på ett väldigt ett stort problem. Det är ju att förhålla sig till regelverk som är väldigt svårtolkade. Och jag tycker att Kikanum presenterade det här på ett väldigt pedagogiskt sätt genom att visa hur en liten lägenhet kan bli väldigt stor och kostsam och kanske inte motsvara bostadskonsumentens förhoppningar tack vare de regelverken som på något sätt har satts upp utav endera politiker eller myndigheter eller i någon svår och konstig kombination. Ja, i Kanos utredning, finns det några nyheter som påvisas? Egentligen är det inga nyheter, det här har vi ju känt till. Och framförallt så diskuterar vi vissa saker mer än andra. Generellt sett diskuterar vi tillgänglighet och det är ju svårt att väga tillgänglighetskrav. Det är ju någonting som man kan utgå ifrån att alla människor ska ha tillgänglighet till sin bostad eller sin kompis bostad. Buller diskuterar vi också väldigt mycket. Är buller skadligt? Är buller mindre skadligt? Kan du bygga bort buller från fasad? Och det här är ju sånt som man kan ha olika politiska uppfattningar om. Vad är Centerns recept? Centerns recept är att vara mer tillåtande när det gäller buller. Jag är helt övertygad om att buller går att bygga bort. Vi kan ha högre bullervärden. Vi kan också se över tillgänglighetskraven och göra dem mer flexibla och möjliga att göra lokala och egna tolkningar utav utan att behöva tumma på den fundamentala rätten att kunna använda sig av en bostad. Ja, vad tycker du om dagens paneldiskussion? Oerhört intressant och väldigt bra måste jag säga. Vi var ganska överens så att jag tror att det här kan nog bli bra. Ja, det var ganska snällt. Ni var väldigt överens i de flesta frågor. Vi har en gemensam utmaning och jag tror att vi är beredda att anta den utmaningen allihopa. Så att, det var en bra panel och det blev en bra diskussion. Hur ser du på den här utredningen nu som Kikanum har presenterat då? Jag tycker att det är spännande. Jag tycker för det första att det är jättebra att man väljer att ta fram en sån här. Sen, som lite som det framkom, det kanske inte är det privata som ska göra allt. Men jag tycker att det är jättebra att man väljer att ta fram nya lösningar. Och det finns en hel del av det här som vi behöver titta på. Sverige har fått en ny bostadsminister här. Tror du han kan ha användning av den här utredningen? Det har han säkert. Jag får hoppas att den framförs till honom ifrån några av de medverkande på podiet. Eller också får jag komma och berätta det för honom. Vad har ni för förhoppningar? Att han ska se de problemen som finns, inte minst problemet på bostadsmarknaden. Att han ska vara beredd att diskutera hur vi sätter hyrorna och hur vi får på allvar får en rörlig bostadsmarknad som gör att vi inte bara får drivkraft att bygga mer utan också kan stimulera att vi använder våra bostäder på ett mer effektivt sätt. Ja, för det första så innebär det att vi måste jobba vidare. Vi måste sätta full fart framåt. Vi är mitt inne i bostadspolitiska samtal och de ska helst bli klara innan sommaren. Så att det är väl det första och viktigaste uppdraget att vi ser till att få en enad front. För det är det handlar om. Vi måste gemensamt. Det här är så stora frågor så vi kan inte ha politiska stora skillnader i det här utan vi måste jobba framåt. Det låter som du har en del att göra.
jag har väldigt mycket att göra. men det är kul. Det är roligt att det händer grejer och att bostadsfrågan har blivit en så stor fråga. Det är skillnad från tidigare mandatperioder. Så det är oerhört roligt att den debatteras och att den har fått så mycket utrymme.